Det var en gång en tidig och kylig svensk morgon i Uppland på Lindholmens gård, Orkesta socken. Året är 1496. Det är tidig vår och disen ligger tät över kullarna. Ett vackert hus står på en av kullarna. Inne i huset är det fullt liv. En kvinna vid namn Cecilia Månsdotter ligger i sin kammare i sin säng i fulla krämpor. Hennes make, Erik Johansson, vankar nervöst av och an vid fotändan av sängen. Hans förstfödda son är nämligen på väg att komma. Vilken sekund som helst nu. Vid sin sida har Cecilia en tjänarinna som försiktigt baddar henne över pannan med en våt trasa. Efter mycket om och men så kommer han. Gustav Vasa. Personen som kommer att skapa den svenska nationen och förena alla våra län är nu född. Så, den här rapporten ska alltså handla om Gustav Vasa, Sveriges kanske viktigaste kung. Nu får vi faktiskt köra igång en liten jingle, så vi drar igång det här avsnittet om Gustav Vasa, avsnitt nummer 11 av Svenska äventyr. Jag har inte lyckats hitta så mycket om Gustavs allra tidigaste barndom, utan vi får spola fram och börja där han är 13 år, 1509. Gustav blir skickad till Uppsalas universitet. Där ska han studera bland annat latin och tyska. Det finns en väldigt känd, eller hyfsat känd i alla fall, krönika om Gustav Vasa som heter Peder Svarts krönika. Och den är ju dock skriven på begäran av Gustav, så man kan säga att den, man vet inte vad som är riktigt sant, för den är liksom propagerande för Gustav Vasa. Men i Peder Svarts krönika så uppger han att Gustav skickades till Uppsala universitet för att studera latin och tyska. Gustav lämnar skolan i starkt vredesmod efter att en dansk lärare, omnämnd som magister Ivan, har gett honom en upptuktelse. Alltså läxat upp honom, troligtvis med fysiska men. Gustav uppges har blivit så arg att han körde en dolk rätt genom en av hans läroböcker. Och de säger att han sa: "Jag tör giva både dig och din skola tusende jävlar." Efter Gustavs vistelse i Uppsala blir han skickad till sin släkting Sten Sture den yngre, som på den här tiden är riksföreståndare för Sverige. Han får utbildning i praktiska saker som hovseder, etikett och fäktning. Gustav får även under denna period upp ett intresse för politik. Kanske för att Sten Sture den yngre är väldigt insatt i just det. Gustav fick även en officersutbildning i militären och började som väpnare i den svenska armén. Han deltog i framförallt två slag som väpnare. Det första var slaget vid Vädla år 1517 och det andra var slaget vid Brännkyrka år 1518. Dessa slagen, där fick man verkligen se prov på vilken man som Gustav var, att han hade väldigt stort mod helt enkelt. Detta bidrog till att Gustav blev högaktad lite mer än bara som en vanlig pojke liksom. Det andra slaget, år 1518, slaget vid Brännkyrka, är det som idag är det mest omtalade när det gäller Gustav. För han uppges i Peder Svarts krönika, som man inte vet är riktigt sann, att ha fått hålla riksbaneret. Alltså den flaggan som visade att vi är svenska, den här truppen är svensk liksom. Och det var väldigt, det vet man inte om det stämmer, i och med att riksbaneret oftast inte får hållas av en vanlig väpnare. Det ägde rum den 27 juli år 1518. Det skedde på en plats som man idag inte riktigt vet om det är den som det var. Alltså det står ett frågetecken var den skedde i princip. Slaget var mellan Sten Sture den yngre och Christian den andre från Danmark. På en målning som återges av slaget kan man se Gustav bärandes på riksbaneret, men återigen omtvistat om detta hände och omtvistat vilken plats det var. Som en liten avstickare så har jag forskat lite om Christian den andre, eller
Christian Tyrann, som han också kallades. På danska heter han Christian Thor. Christian föddes den 1 juli år 1481 och är även känd som då Christian Tyrann, eller faktiskt också Christian den gode. Hur går det ihop egentligen? Hur kan han vara känd både som Christian Tyrann och Christian den gode? Det är faktiskt i svensk radio i början av 1900-talet som det här med allt om Christian den gode har dykt upp. Man rapporterade i svensk radio då på 1900-talet att han hette Christian den gode. Vissa tror att det är för att Christian hade en ganska dubbelsidig natur. Alltså att han var i princip schizofren. Att han kunde vara både en tyrann och god. För han gjorde väldigt många bra saker, men han gjorde också väldigt många hemska saker. Faktum är att i Danmark så används överhuvudtaget inget tillnamn för Christian den andre i dansk historieundervisning. En författare till artikel om Christian den andre i dansk biografisk lexikon 1979 svarade Dick Richardson med: "Jeg synes det skulle protestere näste gang den svenske radio påstår något så grabbet av luften. Det kunde uppfattas som om danskarna billige det stockholmske blodbad." Han kunde alltså vara både skenheligt god och obönhörligen ond. Även de historiker som har en positiv bild av Christian den andre och kallar han Christian den gode förnekar inte allt det hemska han också gjorde. Bland annat var ju då det hemskaste jag har hittat i alla fall var ju Stockholms blodbad. Det har jag gjort en rapport om, så kunna kika på det. År 1517-1518, när jag pratade om Gustav Vasa, var ju en sak. Men det hände ju säkerligen massa andra. Som när jag pratade om Margareta. År 1518 så var hon på en annan plats och gjorde en annan sak än vad Gustav gjorde. Christian var faktiskt före sin tid i mycket av sina reformer som han drog igenom när han var regent över Danmark. Han uppges ha varit på böndernas sida, så både kyrkan och adeln tappade makt. Trots att Christian var på böndernas sida så hade han ju en väldigt stark utrikespolitik. Alltså att han då ville ut i andra länder och ta över och kriga och så vidare. Danmarks export blev lidande och därigenom blev bönderna också lidande. Så även om han påstod sig vara på böndernas sida så var inte riktigt de särskilt nöjda med honom. Christian drevs faktiskt till slut på flykten och fick fly till Nederländerna. I Nederländerna skrev Christian en visa som har blivit kallad Örnvisan. Kilan och Grata har färdats sedan 1500. Jag bestämmer med satans nåd vem som är kung här. Med hjälp av denna visan så ämnade han för tillbaka sin popularitet hos bönderna igen. Bland annat den här visan står som grund för att man idag kan kalla han både Christian Tyrann och Christian den gode. Framförallt Christian den gode, för att i den här visan som han skrev så målar han fram sig själv som väldigt god. I princip så står det ju typ: "Läs nu på mig, är du då säker? Är du kul?" Vad har då allt det här att göra med Gustav Vasa och slaget vid Brännkyrka? Det ska vi komma till nu. Så, år 1518, år 1518 besegrar alltså Sverige Christian den andre vid slaget vid Brännkyrka. Och vad hände då sen? Så vi tvingade honom till förhandling. Slug som han var så bad han Sten Sture om att få 6 stycken gisslan, varav en var Gustav Vasa. Så de fick Christian och sen seglade han hem till Danmark. Okej, hej då Christian. Nu har du 6 av våra adelsmän trots att vi vann slaget. Jag förstår inte varför vi lät han segla iväg. Det känns som att vi hade han i ett nackgrepp. Vi kunde bara liksom: "Nu så får vi Danmark, din jäkel", eller någonting. Jag menar. Året efter slaget vid Brännkyrka, alltså 1519, så gav påven Christian i uppdrag att driva ut Sten Sture den yngre eftersom han blev bandlyst av kyrkan. Det blev ett nytt slag, slaget på
Åsundens is den 15 januari år 1520. Danskarna segrade och Sten Sture blev dödligt sårad och dog den 5 februari år 1520. Christian kunde utropa sig själv till kung helt plötsligt, så vi i Sverige fick alltså en dansk kung. Större delar av Sverige gick i alla fall med på att erkänna Christian som kung, men inte hela Sverige. Sten Stures enka, Kristina Nilsdotter Gyllenstierna, hon vägrade gå med på att erkänna Christian som kung över Sverige. Hon höll stånd i Stockholm mot Christian i flera månader, till ungefär 5 september. Tillbaka till Gustav Vasa som precis har seglat iväg med Christian tillbaka till Danmark. Han var 22 år gammal vid den här tiden. Han och de andra 5 adelsgisslan hölls fångna på Karlö slott, nordöster om Århus. Slottet där, alltså Karlö slott, användes på den tiden som fängelse. Så dit tog man alltså Gustav och hans 5 gisslan. Gustav och hans 5 adelskamrater. Christian pratade med sin gissla och försökte få dem på hans sida. Han försökte helt enkelt propagera för dem och säga att jo, men ni kan väl vara på min sida, jag är schysst alltså. Eller han sa det på danska, men jag kan inte danska, så han är schysst, eller jag är schysst, ge mig chans. Jag är ändå förvånad över att någon som hade ett namn som Christian Tyrann inte bara dödade sin gisslan. Så det är ju i alla fall bra att han vill prata med dem och inte bara direkt bara... Det kan ha något att göra med att han var lite av en dubbelnatur. Så han tar gisslan för att han bara, nu jävlar. Och sen så bara, oj vad har jag gjort, jag är lite snäll eller så. Christian Tyrann tar gisslan, Christian den gode förhandlar med gisslan. Han lyckades faktiskt få över 3 svenska adelsmän på sin sida. Men de övriga 3, varav en såklart var Gustav, de vägrade helt enkelt. Gustav lyckades faktiskt fly till Lübeck. Det var i september år 1519. Ungefär samtidigt som påven bannlyste Sten Sture den yngre så flydde Gustav till Lübeck. Jag hade gärna hittat mer fakta om detta. Jag är lite fascinerad av hur folk flyr från fängelse. Det händer lite för ofta för att man ska inte undra hur gick det till egentligen. Men jag måste... Den faktan är inte lätt att hitta, kan jag säga. När Gustav äntligen kunde återvända till Sverige igen så var ju Sten Sture besegrad och Christian den andra var ju kung. Detta har ni fått höra lite om när jag pratade om Margareta Eriksdotter Vasa i förra avsnittet. Den svenska oppositionen, i och med Sten Sture, vår riksföreståndares död, vi saknade ju en ledare. Inte länge till. Ni vet ju hur historien gick, så att säga. Nästa stycke av Gustav Vasa har Wikipedia gett titeln Gustav som upprorsman. Med andra ord, shit is going down. Så vi har i ena hörnan Christian den andra, en tyrann. Och i den andra hörnan har vi G. Vasa, eller OG Vasa som jag vill kalla honom. Gustav landsteg på Stensö udde söder om Kalmar den 31 maj år 1520. Han togs emot väldigt väl på Kalmar slott av Anna Eriksdotter. Hon var just då slottet, alltså Kalmar slott, befälhavare. Anna var änka till den avlidne Johan Månsson som tidigare då hade varit Kalmar slotts ståthållare. Lokalbefolkningen i Kalmar var inte lika förtjusta i idén att motsätta sig Christians herravälde. Staden Kalmar kapitulerade 3 månader senare och var det inte längre en oppositionsstad till kronan, kan man säga. Gustav verkade lalla runt hela den sommaren, alltså seriöst, hela sommaren år 1520 så finns det ingenting som beskriver vad han gjorde under den sommaren, utan han dyker först upp i historieböckerna när han besöker sin svåger Joakim Brahe. Och Joakim Brahe måste ni minnas från förra avsnittet. Han är alltså Gustav Vasas systers make. Detta var efter att Christian den andra hade den 3 juni sammankallat hela Sveriges adel till riksmöte. Christian ville alltså förhandla med svenskarna, så han kallade dit Joakim och många andra och sa, kom hit så ska vi förhandla, vi måste få ett slut på den här att jag är kung över er men ni erkänner inte mig som kung och så vidare. Vi förhandlar liksom. Den som förde förhandlingarna för Sverige var den tidigare nämnda Katarina Nilsdotter Gyllenstierna, försvararen av Stockholm.
Alltså efter 3 månader och 2 dagars långa förhandlingar så kom man överens och kom till ett enhälligt beslut. Det var i alla fall vad vi trodde att man hade. Den 7 september tågade Christian in i Stockholm och alla kyrkklockor bara dånade över hela staden och sa: nu har vi en kung, vår kung är här, bla bla bla. Joakim Brahe, som för tillfället husade Gustav då ju, blev kallad till Stockholm för att också han erkänna Christian som kung. Detta var trots att Gustav varnade honom. Han sa nog kanske typ: don't go Joakim, don't go! It's a trap! Fast på svenska förmodligen då alltså. Den 4 november år 1520 så kröntes Christian den andre. Och bara 4 dagar senare så vet ni, den 8 november år 1520, den ödesdigra dagen som kom att bli Stockholms blodbad. Christian lät avrätta över 80 högt uppsatta adelsmän och kvinnor. Stockholms blodbad var ett faktum. Gustav fick senare reda på att hans far och hans 2 morbröder hade båda blivit avrättade i blodbadet. Så Gustav var mer eller mindre ganska ensam vid den här tiden. Gustav själv var efterlyst i hela landet. Faktiskt så var det här slutet på första delen av min rapport om Gustav Vasa. Jag har inte pratat om att det skulle vara flera delar, utan detta är ett beslut jag får ta nu. Ganska spontant, men ni kommer även märka det i titeln av videon att det står del 1. Och den här kommer bli 3 delar till slut. Så det här var slutet. Gustav är efterlyst i hela Sverige. Stockholms blodbad har precis hänt. Vad kommer hända sen? Då var det dags för den här veckans inslag av det superpopulära programmet Faktafråga eller fantasi eller formulering, och med formulering menar jag citat. Faktafråga eller fantasi eller formulering, och med formulering menar jag citat. Frågan vi har fått in handlar om Limhamn, som ligger i södra Sverige och är en stadsdel av Malmö. Limhamn på 1500-talet, det hette egentligen Kalkhamn. För lim är ett gammalt ord för kalk. Limhamn omnämns för första gången år 1522 och då i danska skrifter, och då hette det Limnehaven. Andra dokument från år 1622 visar att 3 holländare erhöll privilegium från Christian den fjärde att anlägga ett kalkbruk i Limhamn. Christian den fjärde regerade i Danmark mellan år 1588 och år 1648. I början av 1800-talet så började man fiska i Limhamn, och i slutet av 1800-talet så blev det istället då för bara kalk och fiske, så blev det ett betydelsefullt industri- och gruvsamhälle. Och allt eftersom åren gick så började man bygga mer och mer, till slut så blev det helt enkelt en stadsdel. Men anledningen till att vi bor här, eller att det bor folk här idag, är för att det från början fanns kalk. Och sen fanns det fisk, och sen fanns det gruvor och plats för industrier. Så Limhamn, trots att det är en ganska betydelselös plats i det stora hela liksom, så har det ändå bidragit med mycket. Och just nu som sagt så ligger ju Öresundsbron här. Och här finns även camping och parker och som sagt kalkbrott och fiskehamn och allt möjligt. Så har du inte varit här så kom hit och checka in, för det är ganska fint här faktiskt. Så det är det. Hoppas du fick svar på din fråga. Den ställdes av Lina Bergström. Ja, jag har inte så mycket mer att säga om detta avsnittet, utan jag är nöjd här. Och jag hoppas att ni är nöjda också. Och kom ihåg att hålla Gustav i tankarna när ni tänker på knäckebröd eller Vasaloppet eller någonting sådant. Och glöm inte att vi ses nästa vecka i del 2 av min rapport som handlar om Gustav Vasa. Ha det så bra så länge. Puss och kram.